Kallt. Ni får ursäkta mina såna. Jag försöker få dem hålla sig bakom öronen, men det går inte. Men jag är på väg nu att förhandla. Jag tänkte bara säga att välkomna till en ny vlogg. Självklart när jag lämnar flickorna ensamma med Viktor och tar mig kameran ner, för jag tänkte att jag ska filma lite. Tror inte att batteriet blinkar rött. Så vi får se hur mycket jag får med här. Men som jag sa ska jag ner och handla lite saker som jag fattas till middagen. Jag kände att jag behövde komma ut lite själv, så att passa jag på. Men vi har affären precis här. Alltså titta liksom. Det är bara wow, wow, wow. Hemma igen. Ska jag natta Isabella. Så jag har varit med på sängen. Ser ni henne då? Men jag tänkte som så att... Vad är det, Sven? Kolla in på ditt rum. Jag ska bara flytta på att hitta sina pennor. Hon ska sitta där ritande med så jag nattar. Men vi ska förmodligen iväg lite senare. Så att jag måste sminka mig och fixa håret och lite sånt. Men, ska vi sova först? Vad är det vi ska göra här? Vi ska spela minigolv. Och äta på? Vi hittar den. På Larrys. Larrys. Vi är på väg till minigolf. Ska du göra titta på? Mysa. Till att spela. Men först ska du äta. Vad ska du äta? Mat. Vad ska du beställa och äta? Pannkakor. Med grädde och sylt, va? Sen. Först ska vi spela. Okej, så när vi kommer fram till restaurangen så upptäcker Viktor att han har glömt sin mobil. Och jag bestämmer mig för att springa hem, för jag känner verkligen att jag bara pratar på kroppen. Men jag är tillbaka nu igen. Ja, nu. Jag tittar på dig. Nej! Du var jättenära. Nej! Hallå. Jag fick... Du fick göra fyra gånger. Du fick... Jag fick tre. Yeah.
God morgon, ny dag, vår sista dag här faktiskt, och som ni sa på morgonen så var det lite firande här idag. Det är Viktors födelsedag, så att det blir lite tårta till frukost. Det är inte alltid man får det, men som jag sa så är det vår sista dag här, och den ska bli en riktig mysdag. Det är julmarknad i Duved och vi ska ju fira Viktor ikväll, så ja. Massa mys helt enkelt. Och jag tänkte att jag ska packa ihop och städa lite nu på morgonen. Så att jag inte har så mycket imorgon innan vi åker. Så då är klockan typ 12 någonting. Och jag håller på att göra i ordning mig och tjejerna för en hel dag ute. Eller hel dag ute, en halv dag ute. Vi ska nu till en restaurang. Typ bara käka lite lunch. Och mysa. Och sen ska vi till en julmarknad. Och den här julmarknaden. Så jag vet inte om ljuset blir jobbigt för er. Jag hoppas att ljuset funkar. Men vi ska i alla fall till en julmarknad. Jag kommer. Hallå. Hallå. Här är mamma. Ja, här är mamma. Jag får ta henne. Men vi ska på julmarknad. Så att vi får sätta igång. Jag sitter ju här medan Isabella leker, som ni såg. Men jag tänkte faktiskt att jag ska avsluta den här dagen här nu. Jag kommer fortsätta filma imorgon när vi reser hemåt. Vi har fortfarande inte bestämt oss, jag vet inte om jag har berättat det, men var vi ska stanna på vägen hem. Nej, det har jag inte. Men nu tänker jag att vi ska fira Viktor. Jag ska hoppa in i duschen och göra vi med och så vidare. Men vi ses imorgon. Vi är på väg mot Stockholm och så det blir att vi stannar där. Ja, det blir det. Men vi har precis haft ätit lite lunch och klockan är 12. Så att vi fortsätter bilfärden. Det gjorde jag. Jag vill filma dig. Så vi är framme, Felicia. Kom, nu ska vi nu gå upp rummet. Är vi framme? Nej. Nej, jag ser inget gult. Det börjar bli lite där. Vi ska se hur det ser ut imorgon. Vi får berätta sen där uppe vad som hände. Okej, då. Där var den ju. Vi är i... Vad är vi, Isabella? Näsle. Oj, vad din tröja är smutsig.
Ja. Mat överallt. Vad hände med ditt öga? Jag dansade. Mm. Det var lite halvt golv. Och sen jag skulle hoppa jättesvårt. Och sen bara jag åkte in rakt in i en vägg och sen trillade rakt ner i golvet. För att jag hinner inte ta emot mina armar. Oj. Bara jag slog mina händer. Aj. Vad gick sönder då? Vadå? Mina glasögon. Mm. Får vara försiktig du. Du Felicia, vad hittar vi? Ett lekrum. Det fanns ett lekrum. Mm. Okej, innan jag packar upp för mycket så tänkte jag visa lite snabbt. Vi har lilla Isabella på sängen. Här ska, ja, här uppe ska Felicia sova. Vinkar du Felicia? Badrum. Här är jag som ska hoppa in i duschen nu. Robinson. Garderob. Och här nere ser man. Ner till receptionen. Du står och väntar på att kunna se pappa, eller hur? Mm. Och du är jättetrött så du ska få sova. Men vi får tvätta av oss först, va? Var frukosten god? Mm. Som du sa så att vi en jättemysig frukost precis. Klockan är 9:15. Vi har precis begett oss. Vi är på väg in till Stockholm för vi ska kolla på slottet. Det är något som Felicia har velat göra sen. Prata om kungafamiljen på förskolan. Så då tänkte vi att vi gör det som en liten stopp nu på vägen hem. Sen har vi cirka 6 timmar hem. Så att det blir en hel dag i bilen igen. Men det ska bli skönt att komma hem. Okej, okay. Jag glömde klicka play igen. Alltså jag och kameror. Men hej från framtiden. Jag upptäckte att jag hade glömt avsluta vloggen. Så jag tänkte göra det plus berätta en liten story som hände på hotellet. Vi kom fram till hotellet där vi kanske 6 på kvällen eller någonting sånt. Och när 7 var hon nog. Men åkte till en pizzeria, käkade lite pizza. Stack tillbaka till hotellet, satt oss i baren och liksom gick till lekrummet och så här. Bara hade en liksom mysig kväll. Går upp till rummet och då ska jag sätta mig och sminka av mig. Jag är ganska trött så jag sätter mig ner på toaletten. Och hör det knaka lite i toalettsitsen liksom. Så det är som är uppe och tittar när ingenting. Sätter mig igen och börjar sminka av mig. Så jag har liksom, du är så här, både sminkpåtagningsmedel på ögonen.
Och helt plötsligt bara... Och jag kan inte öppna ögonen för jag har inte med sminkbetalning. Men jag ramlar rakt ner i toalettstolen. Det gör ont, jag förstår att jag liksom typ någon, alltså att det har gått sönder. Och jag har skärt mig på rumpan liksom. Typ res mig upp så snabbt som bara den. Och liksom bara tvätta bort typ tålet i ögonen liksom. Och titta och liksom, alltså jag ska lägga in en bild. Jag la alla skärvor där till sidan. Jag förstår inte att jag inte filmar. Det har varit jättebra content ju. Men alltså det gjorde så ont i rumpan. Helt galet liksom. Jag googlade. Typ när vi gick ner till receptionen och sa liksom. De bara nej gud. De var jättefina för de var verkligen så här. Jag var lite nervös och de bara typ. Men hur tog du sönder dem? Att de inte skulle tro på mig. Att jag bara satte mig liksom. Men de var jättegulliga. De var med så här liksom. Men hur har det gått med dig? Och så vidare. Men alltså det är det sjukaste jag varit med om. Den dagen gick allt sönder. Felicias glasögon gick sönder. Hon dansade och for rakt in i en vägg, stackaren. Och sönder toalettsitsen liksom. Ja, men i alla fall, jag ville bara berätta det. Men jag ska fortsätta med det jag håller på med. Som ni kommer att se i framtiden. Men ni får ha det så jättebra. Och hoppas ni har gillat Åre-vloggarna. Nu är vi hemma igen. Så nu kör vi lite hemma, städning och så vidare.